Summan av två tal är 147 och differensen av talen är 21. Vilka är talen? Så den säger att vi har två ekvationer som vi ska tänka. Så summan först, om vi säger, vi antar att de två tal är x och y. Deras summa är 147 och deras differens är 21. Okej, vi har plus och minus där, så vi kan använda additionsmetoden. Så vi har 2x är lika med 8, 6, 168. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så har vi x är lika med 84. Okej, 84. Det betyder att vi har x plus y är lika med 147. Minus x där, minus x, så att den här är 0. Här är y är lika med 147. Så det här med 84. Då får vi 3. 63. Så de talen är 84 och 63. 147 tillsammans och 21 deras differens. Det blir bra.